välkomna till en ny episod av Sami Sanji vid det här episka trädet. Idag är vi i Bjärred, kanske mest känd för den här fotbollsspelaren som kallas för Patrik Bjärred Andersson, vars bror numera sportchef i alla fall. Det här är en sån mitt i veckan vlogg där vi ska ta oss till ett nytt ställe och se hur det spelar Pokémon Go där. Och jag har faktiskt aldrig spelat Pokémon Go i Bjärred och jag undrar om jag ens har varit här innan. Och det är ju en by eller stad vid havet. Så det blir mycket havshäng idag. Men vi börjar här i skogen. Och i och med att det är så mitt i veckan då, så ska vi gå igenom lite vad som har hänt innan i veckan. Så kommer vi visa lite ägg och fångster och sånt. Och sen ska vi snacka Mewtwo. Och sen ska vi mest vlogga, mysa. Så välkomna hit till en ny episod av Sami Sanji. Denna bryggan här är inte mappad i Pokémon Go, så det är så att man går mitt ute i havet. Men det här är Nidorin. Där var ni Nidorino som spanade här. Sen när de spanade, då bara bygga. Kameran står på kanten, så det är lite så... lite nervöst. Ja, då kommer det Nidorino snart. Så kolla här. Ett gym längst ut här, så med en byggnad på havet. Så det gymmet måste vi ta, det är ju skitroligt. Så kommer det 3-5-klar snart också. Kanske när Nidorino kommer tillbaks. Vem vet? Hela skiten skakar när folk kommer folk hit. Kom igen nu Nidorino. Bör vara Candyn också. För jag har faktiskt en 100% i Nidoran mail som jag inte har evolvat. Så det blir Pineapp här. Pineapp och Great kanske. Hoppas att jag kan ta det innan folk kommer fram. Så om ni undrar varför det skakar, så är det för att hela bryggan skakar när folk går här. Så mycket Candy vi har också. Det hade varit gött att evolva den där. Nidorino. Snart. Självklart så precis när jag stängde kameran så kom 3-5-kameran. Så vi får se vad det blir här. Skyter, nice! Underbart! Den kläcker vi inte ofta. 13-70-60 candies. Vi kan ha en ny sister om vi vill. Den här är ju användbar mot Mewtwo. Dock så är den squishy. Amazes attack defense excellent. Coolt beroende på hur sista staten är där. Skyther blir jag alltid glad för. Det sägs att vi har ett Skyther-näst i Kävling nu. Den där golfbanan vi var på en episode kanske inte var ett näst. Mankick kläcker vi inte heller ofta. All right. Här var mer folk här ute. Kul, det är kul när de spanar grejer så här längs med vattnet. Så jag ser inte vad det var. En Mankick till, det var kanske ett läggrunt. Vad var det som spanade här? Oddish Oikans, en vattensnok. Här testar vi nya vinklar på Sami Sanji. Ja. Vi ska se om allting försvinner innan vi börjar snacka. Extremt skumt kluster här ute längst ut. Det är inte Santa Monica Pier direkt, men Mr. Mime Grow Life från Nidran. Elek. Elgen. Vad är det vi är så här? Ja. Oj, stark Mr. Mime. Det är inte så ofta jag tar den på kanalen. Jag tar den lite titt som tätt, men sällan när vi spelar in. Mr. Mime är ju en extremt weird Pokémon i och med att den är Fairy Psychic. Man kan inte få några Fairy Moves, vilket är sjukt weird, enligt mig. Åh, det är så varmt då. Det är så underbart skönt. Hej, första försöket. Var det något annat värt att ta på kamera, tror jag. Decent bara. Growlite ser vi inte ofta heller. Så kul med kluster här. Man kan inte se dem på nearby, så det blir alltid en överraskning vad man får när man väl kommer ut här. Det är ju en fördel med gymmen och en nackdel. Man får utforska för att se vad det är. Och det gillar jag. Första försöket där också. Jag ska försöka prata mer så in i kameran. All right, vi går och tar gymmet. Hade ju hoppats att någon mer hade lagt in bara en svag Snorlax, det är inte kul. Men det har varit gult här inne också, ser vi så långt. Vi ser knappt land där, från ju där. Ah! Det var inte heller roligt. Bu! Men vi tar ju dem för att få pengar. Och gymprestige. Och så tar vi klustret off-cam. Yeah, it's the one. I'm just
just waiting for them to catch the drift. Impatient backtracing, thinking what did I miss? Boy, you know you can't slip, you know your ass is too high, about a million miles till you crash into the blue skies. And then I realized that birds can't fly, it's all illusion. They just like kites with strings attached. And trust me, they be out of here, cause earth ain't place for things that got wings. I serenade them with my flow, cause I can't sing. And people looking at me crazy, damn, I can't dream. Y'all stuck in the matrix and glitched on the same flicks. And chicks till you figure out the time don't tick. It's young Morpheus, took both pills and then I woke up in a rabbit hole. Now this is real. See, I can kick what's real and spit it fabricated. You lose your soul when you... Jätteblandade spons här på bryggan. Håller på att försöka ta en snubbel här nu. Som har flytt en gång. Och sen spanar Cyndaquil också. Och innan det har det varit Sunkern och Meowth. Väldigt bra. Snubbel! Jag vill ha ditt godis. För jag gillar Granbull. Cyndaquil. Nice. Så det är så här blandat, nästan biomfritt span. Jesus, vad sysslar den med? Den vill inte alls. Jag kan ju säga få Great i alla fall. Sen vi får Curb. Den buggen får de gärna fixa att man bara får Curb ibland. Oj, nu kommer hunden i fatt här. Hej, vår vän. Nej, du behöver inte hälsa. Jag har en kamera också. Gärna gå förbi. Ja. Det är lugnt. Vågar du ställa den så? Knappt. Den vågar inte blåsa ner. Eller? Ska vi se om vi får Cyndaquilerna. Och jag kommer att stå extremt ostabilt. Borde jag ha lärt mig eftersom jag har sumpat en kamera så här. Nej, det var inte så här faktiskt. Det var ännu klantigare. Bra! Då vi tar ett gym och ser om vi kan snacka lite någonstans. Många härliga kluster. Det var en water. Nu blir det precis känt när fisketorvet i biljetterna släpps. De släpps idag 18.00. Och det kommer väl en länk på den här sidan, alltså fisketorvets Facebookgrupp, när de kommer upp. Så det är bara att kampa. Sen vi får biljett eller inte. Gött med Squirtle Candy och Stardust där. Vad är jag med i klustret? Inte jättemycket roligt. Så vi tar det här gymmet bara för att få lite pengar såklart. Det är några tre grejer i alla fall. Men då kan vi filma det ju. Gym action är kul, eller? Om ni blir trötta på solen efter oss förstår jag det. Inte varje dag man slåss mot en Kangash Khan heller. Och vi får nyttja grisen. Så vi börjar med lite vatten. Och sen tar vi en gris. Och sen kör vi något fighting som är roligt, typ en primate. Och sen resten skiter vi. Det blir kul. Jag skulle kanske ta en lite roligare vatten på Pokémon dock. Men Vaporeon är ju så extremt stark mot Rhydon. Så, godnatt Rhydon. Därför är Rhydon inte en bra defender. Nu kör vi på en Dragonite. Nu kommer Griskungen! Det var länge sedan Griskungen fick slås. Det var nog mot Zapdos faktiskt. Fantastiska Griskungen. Vi får ta och levla den där 97,8 eller 95,6%iga grisen också som jag fick. Mr. 3000. Ja, godnatt Dragonite. Alltså den chargar energi så sjukt snabbt. Och trillar inte kameran. Kangash Khan. Ska vi se om grisen kan ta Kangash Khan också? Så mycket Arvelan kör då. Ja, det är fortfarande en stark attack och grisen har rätt bra attack så att det går ju bra även mot Kangash Khan, även om den inte är supereffektiv. Wow, earthquake! Nej, vi kommer dö ändå. Nej. Ha! Grisen! Pons! Fem minuter kvar till så vi, kan vi kan kolla ett tag. Så ska vi se, vi får ta en rolig vattenpokémon. Vi tar en Feraligatr. Vi bara tar ner och så ser om vi får en gris i någon bra... Ja, där var en gris. Pillowswine, det blir bra.
Så tar vi den Pokémonen tar vi. Nej, lite längre upp. Wow, hund, bada, Sunflora blir kul. Nu kör vi. Vad är det, en minut innan eller två minuter innan man kan ta över gymmet längre? Jag är osäker. Åh, hundar som läcker i vatten. Lönt får man ju säga det, ni ser inte det. Snart får du se vår hund läcka i vatten. Godnatt, Rhydon. Dragonite. Kommer inte ihåg vad jag valde. Det märker vi. Jo, jag tog en annan grej, sa det. Oj, nej. 992 gris, hälften så stark. Jag vet inte ens vad han har för moves. Har han avalanche? Ser så ut, va? Ja. Grisen versus Dragonite. Fast du är dum, det är bara för jag blev kaxig. Eller så laggar den, vi ser att den laggar. Kangaskhan! Sunflora, you're up! Sunflora är ju inte jätteimponerande. Var den petalbissad eller? Så inte ens vara stor om det är stor något. Vi behöver ett nytt stridssystem, det är jag alldeles övertygad om. Och jag hoppas att det är det som kommer i nästa stor uppdatering. Då var ju Pokémon Go nere större delen av dagen igår, inte på Google-konto, det var nere några timmar, men för Pokémon Trading, för Pokémon Trainer Club var det nere i många, många timmar. Så det är ju sådär. De har inte mycket tid kvar, så vi bara går ner till den tar vi. Och sen tar vi den, och sen tar vi den. Det här blir bra. Snorlax, Gligar och Unknown. Kanske inte jättebra. Ett dålig IV Snorlax kommer här mot Rhydon. Ja, men den hoppar ju mycket. Ja, det är rätt skick. Mycket bra. Oj, nu kommer det folk. Tjena! Vad är ni för färg? Är ni gula? Ja, jag är blå. Snart är gymmet rött. Va? Är du blå? Ja. Har du YouTube? Ja, jag har YouTube-kanal. Hur många prenumeranter? 3200. Filmar du nu? Ja, det gör jag. Får jag säga hej? Ja, absolut. Hallå. Hallå. Vad heter du? Sami Sanchi. Hey. Ja. Ja, det är en Pokémon Go-vlog. Vad heter du? Sami och sen Sanji med Zeta. Så jag sa Emmy. Ska du ta Raiden? Nej, det hade jag faktiskt inte tänkt. Jag skulle bara ta gymmet. Om jag hinner. Det gör jag nu. Vad är det där? 3500 man. Vad är det? Tyranitar. Själv då? Ah, tack. 24 sekunder. Se om vi hinner lägga in något då. Jag får inte prenumerera på det. Jaha, varför det? För att jag inloggar på min bror. Jaha. Jaha. Vi rör oss inåt land här genom den lummiga skogen där höstlöven börjar falla för att ha två pokestopp. Det var inte så spännande. Faktum är att vi har 10 kar som kläcks om 400 meter, så vi försöker kläcka dem innan vi drar. Jag har sett många konstiga pokestopp i mina dagar som Pokémon Go-spelare, men en
Björn Borg-stubbe, det tar nog priset. Så vad har då hänt i veckan? Jo, vi började med att, jag vet inte när det var, typ igår kanske, så dök det upp en liten slow bro borta vid Smålands nation i Lund. Och det är inte en Pokémon jag ser så ofta. Och att se en Pokémon på 2000 CP nästan är någonting jag ser väldigt sällan. Men... RIP. Sen kom det dock två nya 2K för att toppa den där audition. Jag har tagit ett till, jag vet inte om jag har spelat in det, så väl kommer det här också. Men... Med RIP. Och Larvitar. Där har vi två episka 2K, så det blir jag glad för. Sen är det ju så att för er som har bott under en sten så har det idag kommit ut en hel drös nya invites till Mewtwo EX Raids i Sverige utanför sponsrade Pokestops. Woohoo! Sanji som är en slacker har ju mest raidat i Kävlinge och det har inte kommit ut någon raid pass dit. Så Sanji har inte fått ett raid pass. Så vi ser, men jag har inte bråttom. Så att det kommer väl en Mewtwo EX Raid när jag förtjänar det helt enkelt. Jag har inte raidat så mycket utanför Lund. Och sen visst, det känns ju inte Sverige. Okej, jag var inne i Malmö och tog några raids. Hade jag fått ett pass där så hade inte det heller känns skit. Så jag vill hellre få där jag har spelat mycket. Det vill säga Kävlinge. Men jag kanske kommer och besöka någon annan som ska raida Mewtwo på söndag. Vi får se. Men nu kläcker vi TK och sen avslutar vi. Så vi går 200 meter till. Ja. Björn Borg-stubbe. Really? Jag vet inte om kameran dog eller om jag glömde sätta igång den. Men nu provar vi igen. För att veta lite vad vi kan få i våra 10K nu. Så får man ju faktiskt gå igenom vad man kan få egen nu. För det är inte bara 2K som har ändrats. Alla ego har ändrats här i eventet. När Silphroad gjort en research tillsammans med deras subreddit-tråd. Och nyheten tar jag från Pokémon Go Hub så cred till dem också. I 10K så kan man nu få Porygon och Dratini. Och de är common. Jag hade blivit jätteglad för Porygon nu när vi kläcker. Sen har vi Lapras, Aerodactyl, Snorlax. Så då är det Miltank som är lite mer ovanlig. Så där har ju hänt grejer där också. Nice! 5K. Mankey common, ja det såg vi ju, vi fick två. Horsey, Stantler, också common. Sen har vi Grimer, Skyther, Pinsir, Eevee, Omanite, Kabuto, Panko, Tedursa, Houndour. Så även där har det ju hänt rejält mycket i en liten pool nu. Och det är rätt roliga Pokémon, så att, jag gillar det. Toko, Oddish, Slowpoke, Chansey, Togepi, Mareep, Remoraid, what? Tyrogue och Larvitar. Så att det är ju kul om vi kläcker de här. Så, ja, vad hoppas vi på? Tre Porygon. Var det tre ägg? Två ägg? Tre ägg? Jag vet inte ens. Vi får se snart. Bjärred skämmer bort oss. Här kommer Sudowoodo också. Ej! Så här i väntan på ägg. 11.51. Det är ungefär man har en kläcker dem som. Så kring level 20. Kör ultra på den. Ingen Savage Season här inte. Man skojar inte med Sudowoodo. Den förtjänar respekt. Eller vet. Gör de det? Ja, det gör de. Ett träd som är av sten förtjänar respekt. Alla träd förtjänar respekt. Helkas! Har vi några ägg nu då? Nej, vi går ner till boxstoppen och tillbaka så lär vi kläcka dem. Kanske 2K också. Så nu kommer i alla fall ett 2K. Kan vara 10K också, vi får se. Tyrogue! Nice! 215. HP. Hej, en Hitmon topp till! Två tickar. Eller tre, jag vet inte. Miltank! Nice, den kläcker vi inte ofta heller. 1278. Bra IV på den, tror jag. Underbart!
Porygon. Yes! Behöver den där candyn. 79 candy, 27 candy. Nice! Där har vi den. Nu får ni kolla in i solen lite. Så kör vi en avslutning. Tack för att ni har tittat på denna nya vardagsvlogg. Skriv gärna en kommentar vad ni tycker och tänker. Så ni gärna ge en tumme upp om ni tycker det är bra, eller en tumme ner om ni inte tycker det är bra. Och så får ni gärna prenumerera om ni inte redan gör det, så blir vi jätteglada. Så kommer en ny episod här snart. Och glöm inte, på lördag är det fan-träff. Ha det bra, ni är bäst. Grythype!